Hejsan. Hej. Välkommen till Talang. Tack. Vad heter du? Airola Suta. Vad gör du på dagarna? Jag jobbar som konsult på dagarna. Okej. Okay. Inom medicintekniska bransch. Jaha. Och vad tänkte du göra här? Musik eller? Jag tänkte göra musik, ja. Airola. Ja. Sen är den det. Är den det? Tack så mycket. Mm. Alltså du får inte ta med den hem eller så om du får sjunga. Inte mikrofonen. Nej, men du får använda den. Tack så mycket. Jag får ju själv lite blandade känslor när jag hör dig Airola. För att jag har aldrig nämligen lärt mig vissla. Och så kommer du ditt kaxiga as och står och gör operavisslingar. Alltså. Vad säger ni? Alltså, Chandelier, den är ju en av de svårsjungande låtar som finns. Den sätter du med vissling. Fan, vad är det till? Tack. Ja, vi ska rösta. Vad säger du, Alexander? Jag är fruktansvärt imponerad av visslingar, men resten av framtiden håller tyvärr inte i mina ögon. Så det blir tyvärr ett nej från mig. Oj, publiken är rasande. Jag har aldrig sett someone whistle like this in my life. Jag tror det faktiskt jag ger det ett ja. Tack. Alltså, jag håller ju faktiskt med, Alexander. Det är smärta med att säga. Det är fantastiskt att titta på det här. Men jag kan liksom inte se vad är nästa steg, för det känns som att du har täckt hela registret. Så att jag säger faktiskt också tyvärr nej. Jag tycker att du verkar vara världens mysigaste man. Men jag är jätteledsen, men det blir tyvärr ett nej ifrån mig. Okej. Okay. Men tack så mycket. Alltså verkligen tack snälla, det var fett att få se. Du kan vissla på mig anytime. Men jag får jätteont i mitt hjärta nu.